God morgon internet! En sak idag ska handla om en, en app som faktiskt släpptes redan 2017 av Microsoft, som heter Seeing AI. Ehm, och den bubblar upp till ytan nu för de har precis släppt en uppdatering som jag tycker är intressant. Ni kommer kanske ihåg när jag pratade om Be My Eyes, den här tjänsten där en, en blind eller svårt synskadad kan peka sin kamera på någonting och, och klicka igång appen som, som sedan ringer till någon seende någon annanstans och eh, den seende personen berättar vad det är kameran pekar på. Seeing AI är ett sätt att försöka göra det här tekniskt. Eh, Kortfattat, den kan göra ett antal saker. Du, du använder alltså appen, finns bara på, på iOS, alltså bara för iPhone än så länge. Men du använder den för att till exempel eh, detektera korta texter, så att om du pekar den på en text så läser den upp vad det står. Den kan hjälpa dig så att du kan scanna in, så att säga, längre dokument och sen så kan den läsa upp de dokumenten för dig, inklusive formattolkning. Eh, den kan scanna streckkoder och QR-koder naturligtvis. Den kan scanna personer och nu börjar det bli lite extra främst för den, den kan alltså tala om för dig om det är en, en man eller en kvinna du tittar på, om personen ler eller ser ledsen eller arg ut och så vidare. Så den tar med känsloregistret, försöker i alla fall. Och här har, har, har det diskuterats mycket, ska den tala om om personen är snygg eller inte och, och vilka konsekvenser kan det få om den tolkar sinnesuttrycket fel och så vidare. Men det är en spännande funktion. I beta-version i appen så finns också att den kan, kan tolka scener. Du pekar den alltså ut över ett vardagsrum eller ut över en park och så berättar applikationen för dig vad det finns för objekt där. Alltså den beskriver scenen, ungefär som du tänker dig en, en alt-text, hur den skulle se ut. Um, den kan tolka eh, valörer på sedlar i olika valutor och tala om för dig vilken valuta det är och sådant naturligtvis. En kul grej är att den kan känna av ljuskällor och ge dig en akustisk feedback på det. Så att du, du om du sitter i ett rum och, och riktar runt telefonen eh, så hör du toner som talar om för dig hur, hur stark belysning den tittar på. Den kan, den kan riktas mot olika eh, element och tala om vilken färg de har. Eh, den kan känna igen handstil och så vidare. Och fram till nu så har allt det här skett i, i, i realtid i appen så att säga. Men det nya nu är att du i OS, alltså på iPhone, kan gå in och plocka upp en bild som redan är tagen och processa den igenom eh, Seeing AI och få höra vad det finns för grejer på den. Och framförallt så kan du då peka på olika, alltså du kan föra fingret över skärmen och så berättar den vad, vad det är för objekt du har under fingret just nu. Och då inser vi att det här är ju inte långt ifrån nu att det finns haptisk feedback i det här också. Att du, att du, att du får feedback i fingrarna som på olika sätt kan definiera vad det är för någonting som du tittar på och sådär. Och, och use här är ju naturligtvis att du får, vanligtvis då med lurarna i öronen använder den här applikationen för att inom citationstecken se dig omkring och, och hämta in eh, ljud och, och röstmässigt då de elementen som vi seende använder ögonen för att, att detektera och koda av. Och Att jag är så exalterad över den här, för det är jag, med no det är att precis som applikationer som Photomath till exempel som hjälper dig att räkna tal när du för, när du för kameran över dem bara. Så är ju det här ett område där jag ser att även, alltså, det är otroligt fantastiskt att de här tjänsterna och de här möjligheterna dyker upp för den som har funktionsnedsättningar och som behöver den här hjälpen. Men det är också fantastiskt va? hur det startar med mitt huvud, vad de här tjänsterna kan betyda för oss som är, som är seende som alltså egentligen i grunden inte har det här behovet men där detta kan superchargeas. Alltså vi, vi, blir, vi blir more than enabled med hjälp av de här olika funktionerna. Och Jag tror att vi kommer bara se mer och mer av det där. Och det är, det är så viktigt tror jag, att vi inte stannar vid tanken att, att det här är för att, att hjälpa den som har en funktionsnedsättning upp till, till samma nivå som, som vi andra. Utan den ska hjälpa dem förbi den nivån. Och därmed så blir det också superintressant att fundera på vad de här tjänsterna gör för, för oss som, som har full hörsel eller full syn och så vidare. Jag tycker det är jättespännande. Det här var En sak idag med mig Joakim jag och mig. Vi ses imorgon bitti igen med en ny En sak idag. Då kanske vi ska prata om Elizabeth Warren och AOC och vad som händer med den amerikanska politiken och, och teknikföretagen just nu. Kanske, vi får se. Vi ses imorgon.